Jag. Gunnar. Skellefteå. Ja, bra fråga. Kan det vara kålsoppa? Ja, jo det är det. Ja, jag har en efterbliven jävla vän som heter Olof. Olika saker. Ja, du. Hoppas jag ska testa din mamma. Du, man frågar aldrig en dam hur gammal hon är. Jo, vars. 4, 5 stycken. Mamma, syster, syster 2 och mormor. Är du helt dum i huvudet? Du säger att jag tycker om tokiga hoteller. Jävla. Nu måste du då fan jobba inom porrbranschen. För du är helt störd i huvudet. What?